Hallå, hallå! Hej! Välkommen till tornrummet! Idag är det påskdagen och det är fest! Vi börjar som vi brukar med att vi får säga våra namn. Så vi räknar till 3, 1, 2, 3 och så säger du ditt namn. Okej, okay. Är ni redo? Ja! 1, 2, 3, Emma! Härligt! Ja! Ja. Vi lägger bort dem här nu, för nu är det dags att ställa sig upp och sjunga fyrverkerisången. Precis. Jag är jag och du är du. Du och jag blir vi. Olika på många sätt, men vänner kan vi bli. Någon är lång, en annan klok och en har fantasi. Allihop tillsammans blir ett stort fyrverkeri! Ja, vad härligt! Förra söndagen, när vi sågs, då var det ju palmsöndagen. Och då sa vi att det var liksom början på påskdagarna, kan man säga. Stilla veckan av påskdagarna. Och vi har med oss lite bilder här idag. Ja, precis. Om ni minns, ni som såg förra söndagen, då var det ju palmsöndagen. Och då träffade vi åsnan. Här ser man alltså Jesus som får rida på åsnan in i Jerusalem med fullt av människor runt omkring som ropar Hosianna! Och viftar med palmblad och strör ut palmer och kläder på vägen. Och precis. Då var det också fest. Ja, det var det. Ja. Sen så gick det några dagar. Och Jesus och lärjungarna var ju i Jerusalem för att fira den judiska påsken. Just det. Ja. Och de gör lite grann som vi gör nu. Man firar med att äta. Man har ställt till med lite fest. Här ser ni ju, de äter en god middag. Och den här middagen, just den brukar man kalla den sista måltiden. För Jesus visste att det här skulle bli den sista måltiden han skulle ha tillsammans med sina lärjungar. De visste inte det. Nej, de hade inte förstått. Nej, men Jesus, han visste ju faktiskt att han skulle dö. De firade den här måltiden tillsammans. Och sen, så Jesus han var ju lite, ja, som han visste vad som skulle hända så var ju han lite orolig och rädd. För Jesus var ju inte det vi brukar säga att han är Gud. Jesus var ju också människa. När han gick på jorden så var han ju också människa. Och vet, vi är ju rädda ibland. Är du rädd någon gång? Ja. Ja. Vad brukar du göra när du är rädd? Ja, då brukar jag be. Och vet ni vad? Det gjorde faktiskt Jesus den här kvällen. Han bad till Gud och bad att få slippa det här straffet. Så han var där, var orolig, bad till Gud. Och när han då var där, ser ni här i bild så man kan peka. Där. Då kom soldater. De skulle ta honom till fånga. Och de gjorde det. Mm. De tog med sig Jesus. Dagen efter. På långfredagen. Då blev han dömd till döden. Han hade blivit fängslad och nu bestämdes det att han skulle dö. Och på den här tiden, ja, ett av de värsta sätten man kunde bli dömd till döden på, det var att genom att hängas upp på ett kors. Ja. Mm. Så det bestämdes att Jesus skulle. Han fick det straffet. Det blev korsfäst helt enkelt. Och på den här bilden så ser vi att Jesus, han fick faktiskt bära sitt eget kors. Det här korset som han bär, det var det korset de skulle spika upp honom på sen. Och här kan ni se också att han har fått en törnekrona. Det är en, som en krans med hårda taggar som han fick på sitt huvud.
Man kan se också på ryggen här, han har blivit lite piskad där. Och, ja. Han fick bära det här korset genom stan. Man kan se en del är ledsna. Och någon tyckte nog att ja, det var rätt åt honom. Den där Jesus. Ja. Och sen så hängde man upp honom där på korset. Tillsammans med två andra samma dag. Och senare på den dagen så dog han också där. Och det blev alldeles, alldeles mörkt på himlen. Mm. Då var det många som undrade om den där Jesus. Det kanske ändå var något speciellt med honom. Han kanske var den där Messias, Guds son. Ja. Sen, det var långfredagen. Det var långfredagen. Man plockade ner Jesus från korset. Ja. Och så la man Jesus i en grav. Och framför den här graven så rullade man en stor, stor sten så att ingen skulle komma in och att inga djur skulle komma in och sådär. Mm. Och sen tog på påskafton, alltså på lördagen. Mm. Då var det vilodag, då var det sabbat. Mm. Och då gjorde man ingenting. Nej. Så Jesus, hans grav fick vara i fred där och man var hemma och tog det lite lugnt. Och var förmodligen väldigt ledsen. Ja, men tänk så här. Mm. Någon som man tycker om som dör, det kanske ni har varit med om. Det är ju jätteledsamt och sorgligt. Och det är ju helt okej att det är så. Klart man får vara ledsen. Sen på påskdagens morgon. Då hände det som, ja det är helt fantastiskt. Ja, det som vi firar idag. Ja. Det är därför det är fest här. Ja. Maria och Maria Magdalena. Två kvinnor. De gick till graven för att ta hand om Jesu kropp. För så var det på den tiden. Man smörjde in den här döda kroppen med välluktande oljor och tog hand om kroppen och linnade den fint. Och så att de skulle få liksom, och sen fick de vara kvar i graven. Där. När de kom och skulle göra det här, det första de såg, vad var det? Stenen var borta. Den stora, stora stenen som inte skulle gå att flytta, den hade flyttats. Och precis. De tänkte, någon har tagit Jesus. Jag först blev ju rädda. Ja. Nu har någon varit där och snott kroppen liksom. Usch och fy, så hemskt. Men när de tittade in i graven så var kroppen inte längre där. Där var istället två stycken änglar som sa att Jesus hade blivit levande. Han hade återuppstått. Han var inte där. Han var inte där. Va? Och de blev ju alltså jättesuperglada. Va? Jesus är inte död längre, han lever. Vad gjorde de då? De sprang iväg till de andra lärjungarna. Och berättade. Mm. Vet ni, vi har träffat två änglar. Och de berättade att Jesus lever igen. Men lärjungarna var ju inte, de tänkte, kan de bli levande igen? Kan det vara sant? Kan det vara sant, precis. Någon av dem gick faktiskt till graven för att kolla själv. Ja, precis. Mm. Och den var tom. Mm. Mm. Men Jesus, han var ju inte bara människa. Utan Jesus är ju Gud också. Mm. Och då kan ju sånt här hända. Va? Men de trodde inte riktigt på det. Förrän Jesus kom till lärjungarna och visade sig. Och de fick känna, ni ser här. Och någon känner på benet, liksom, är det verkligen sant? Är det på riktigt? Och någon kände i de här hålen som man hade i händer och fötter, där de hade spikat. Och det var sant. Jesus hade återuppstått, han var levande igen. Och de var jätteglada. Och som sagt, det är det vi firar idag. Det är därför påskdagen är den gladaste dagen på hela året. Ja. Där vi får fira att Jesus blev levande igen. Mm. Bilderna som vi visade här, de är målade av en kille som heter Marcus Gunnar Pettersson. Och de finns också i en sån här bok om påsken. En del av Bibeln. Ja, den här är också hämtad från den här.
som finns. Nu ska vi få sjunga tillsammans. Och den här sången, vi har sjungit den förut, så några känner igen den. Den handlar om Jesu liv. Ja, ända från början när han föddes i stallet. Ja. Att han gick runt på jorden och han dog och uppstod. Och att han sen åker upp till himlen. Ja. Så häng med. Vi sätter igång orkestern. Dags att tända ljus och be. Och ljuset har vi här. Och vi sjunger vår sång som vi brukar sjunga. Nu tänder vi ljuset och sitter still. Och tanken får flyga vart den vill. Ett ljus för dig, ett ljus för mig. Ett ljus för alla andra. Och så får vi be våran bön. Precis. Jag kan inte se dig, Gud. Ändå är du här. Du är alltid nära mig. Du som har mig kär. Du som skapat alla barn. Du tar hand om mig. När jag går på livets väg är jag trygg hos dig. Amen. I vanliga fall så brukar vi liksom säga hej då nu. Men det är ju påskdagen. Vi tänkte fira lite. Ja. Så att några av er har varit och hämtat en liten påskfirarpåse. Och, så vi tänkte, vi tittar lite grann i den. Ja. Vad som finns. Ser vi. Här sticker upp något. En, varsin. Varsin. En pinne. Nej, kanske, det borde vara någonting. Någonting som hör ihop. Dig. Tack. Jag vet vad man ska göra. Okej. Okay. Man ska blåsa upp den här ballongen. Och sen kan man sätta fast den här på pinnen. Och så blir det liksom en stor ballong och så kan man vifta med den. Det är som en ballonghållare. Och det kan vi göra sen. Japp. Det kan vi göra sen. Vi måste kolla mer vad som finns här i påsen. Okej, här finns det. En festis, varsågod. Tack, tack. Och en till dig också, till vad fint. Ja. Det finns mer grejer. En liten chokladboll. Och... Är det slut nu? Nej, inte riktigt. Inte riktigt.
Då kan man göra så här. Man plockar fram sin chokladboll. Så. Kan man ta den? Den är lite vass. Kan man sticka fram fast så här. Så blir det extra festligt. Man ska ju inte äta upp den här. Nej. Det ska man inte göra. Men chokladbollen får man äta upp. Chokladbollen kan man äta upp. Ja, så. Ja, men några av er har ju hämtat era påsar, så de kan ni ju liksom packa upp. Och ni som inte hämtar en påse, ni kanske har något annat fika hemma som ni kan ta fram och fika. Och fira påskdagen. Fira påskdagen. Och så kan vi liksom, ja, vi är här, ni är hemma och så är vi på olika ställen allihopa. Men vi liksom, vi vet att vi firar på olika håll. Tillsammans på något vis ändå. Ja, här och i så många andra kyrkor över hela världen firar påskdagen idag. Det är en glädjens dag idag. Mm. Så vi får säga hej då och glad påsk. Ja, glad påsk. Aha, glad påsk. Ja, lite du börja med. Ja, jag tar den här tror jag. Mm. Jag kan du inte spela lite musik? Ja, vi vill ha lite musik. Men jag ska fika lite här och se vad det är din. Ja. Mm. Jag tror jag börjar blåsa upp. Åh, du gör det. Jag ska se vad.